God morgon internet, En sak idag, nummer 473, det är den första februari 2024 och idag blev det lite annorlunda. För precis som vilken halvtaskig trubadur som helst så tar jag requests. Och när det blev känt att jag var på AI-konferens idag så höjdes det röster om ett referat, så här kommer det. Ehm, för det första, vad handlar det här om? Ehm, Daniel Akenin som är nationell teknikchef på Microsoft i Sverige hade bjudit in till den här konferensen. Det var ungefär 300 deltagare på plats tror jag. 1000 som ville vara där. Det sas att väntelistan var så lång. Och det här kommer att göras tillgängligt så att om du googlar på AI i nationens intresse så kommer du till en sida där all video och presentationer och sånt kommer att finnas om ungefär två veckor. Delar kommer också att visas på SVT. Eh, några plus då till att börja med. Ett Rubriken, den är ju fantastisk. AI i nationens intresse. Det måste vara en blinkning till Hamilton-romanen. Eh, och den berättelsen handlar ju om hur politiska intressen kan upphäva de demokratiska lagarna och det är ju onekligen ganska spännande. Eh, två, fantastiskt bra människor naturligtvis, som det alltid är, när vet de här mellansnacken man får. Och det är också kul att springa ihop med Google-höjdare på ett Microsoft-arrangemang och, och se hur vi verkligen kommer ihop här nu. AI engagerar och människor pratar med varandra. Och på tal om att prata med varandra, tyvärr, Chatham House Rules kan inte referera till innehållet, men ett väldigt öppenhjärtigt och härligt runda bordet-samtal med eh, Microsofts tillträdande vd, från och med idag faktiskt, Sofia Vikander. Eh, grymt bra. Eh, fyra, passionen hos de många i AI-kommissionen, eh, ingen nämnde, ingen glömd. Var man än vände sig så mötte man en, en entusiastisk expert ifrån AI-kommissionen som bara brinner för det här. Eh, riktigt bra. Och fem, Alla pratar om att inte bara betona och fokusera på riskerna utan nu känns det som det tippar över. Förutom i medievärlden och sådär så har det börjat tippa över nu att man har bestämt sig för att här måste vi titta på möjligheterna. Eh, minus då, 5-1, eh, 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 alla AI-genererade genrebilder i presentationerna utan någon spets och tanke. Det eh, känns rätt taffligt faktiskt. Eh, taffligt var också interaktionen med publiken, man underutnyttjade mentimeter stort. Eh, det var väldigt kontroversiella paneler, eller konventionella, jag önskar de hade varit kontroversiella men de var konventionella och väldigt gubbiga. Nästan lite så här ironiskt när den första panelen ställde upp sig för en fotografering och det var liksom bara medelålders män. Inget ont om medelålders män, hallå! Men det kan bli för mycket. Äh, gubbhyllan, varning. Äh, och äh, litet minus också för hashtaggen. Äh, AI nu. Hashtag AI nu. Så korta hashtaggar ska man vara försiktig med. Det ser inte jättekul ut när man googlar det. Liten djupdykning. Äh, Karl-Henrik Svanberg, ordförande för Volvo, Och också ordförande för AI-kommissionen. Fantastisk storytelling från hans sida. Han gjorde en helskön referens. Han startade med att berätta om för 110 år sedan när man byggde kraftstationen i Porjus för att elektrifiera Malmbanan. Vilka umbärande det var med strapatser, 44 kilometer promenerade man på väg i väglöst terräng och man fick ett öre per kilo för att och liksom bära fram materialet till att bygga den här och sånt. 1915, eh, första världskriget, så här, och man, man gjorde den här satsningen. Och det han ville säga där precis som med telefonin senare och sådär, det är att, att ibland så behöver vi staten till att gå in med kraft. Och det kan jag hålla med om här, frågan är bara vad staten ska kraftsamla på för han nämner också då lite minus här, han nämner 5G till exempel och jag är inte helt säker på att det är centralt för att vi ska få fart på AI. Um, plus till Karl-Henrik också, han trycker verkligen på att allting kommer att förändras, att AI kommer att förändra allt och det kommer att gå fort. Tumme upp på det. Eh, dagens lägsta, det var i en teknikpanel Eller i en eh, juristpanel där eh, en av, av deltagarna säger ungefär så här att vi jurister, vi behöver tekniktolkar. Precis som man har språktolkar så behöver vi tekniktolkar. Nej, jag köper inte det. Jurister måste också göra läxan, jurister måste också förstå tillräckligt mycket av tekniken för att kunna bygga ihop det här själv. Så fort vi stoppar in tolkar i det här så blir det, det, det finns en tid och en plats för tolkar och tekniktolkar till och med, men detta är inte den. Dagens stora haj, vår civilminister och också digitaliseringsminister, Erik Slottner, han har gjort en förflyttning från femma till åtta. Och förklara det, han definierar en skala där ett betyder att man bara ser risker och tio betyder att man bara ser möjligheter. Och min uppfattning är att under året som jag har sett honom så har han gått från att vara en femma till att bli en åtta. Alltså övervägande möjligheter. Och det tycker jag vi såg oss allihopa. Var på skalan är du någonstans? Det här var en sak idag, 473. Hej då!